Snälla rara, du skyndar på lite. Tänk att det ska alltid vara samma sak nu till sista minuten. Tänk att ungdomarna klär sig precis hur som helst nu för tiden. Titta på den där. När går tåget nu då? Det går 23:15. När då? Men snälla mamma, det är ingen hets. Men vem är det som hetsar? Vilket spår är det? Alltid ska det vara samma sak. Jag avskyr tåg. Åh gud, nu får jag hjärtflimmer igen. Snälla, jo, det får men jag mamma! Igen. Lugna ner dig nu lite. Vänta nu här ett ögonblick. Jag ska titta vad det är för spår bara. Vänta nu här ett ögonblick bara. Akta nu. Det är 12. Va? Det är spår 12. Ja. Men det står ju här på tavlan. Ja, jag vet. Ja, men nu måste vi skynda oss min älskling. Ja. Jag hinner inte ta sömnpillan i tid annars. Kom, ja, nej. Det är restaurang där uppe. Ja. Du säger inte nej till glas öl. Nej. Ja, var är mina sömnpiller nu? Jag hittar dem inte här nu. Jo, där är de. Ja. Jag hatar att åka tåg. Smaka på din öl nu. Nu tar jag 2. I säkerhets skull. Du vet att Tiffin är mycket känslig för väderleksomslag. Åh, vad mycket invandrare här är. Kort lever och långa promenader. Det är rökfritt här. Hon tror du kan bära sig åt husen? Klas Henrik. Ja, var är han idag? Det är ju inte alls åt det här hållet. Här är det. Ja, det är det. Nu skyndade på lite grann. Ja, det är det. Ja, det är här, mamma. 1-3, det är det. Ska vara 1-3, förstås. Ja. För att annars så är det... Ja, det är ju så. Ska jag lägga Tiffin här? Gör det. Ja. Så. Och så kan du lägga väskan där. Uff. Ta den här husen. Jag skulle ju öppna väskan, va? Off. Ja. Så. Handskarna. Vadå? Handskarna. Åh. Handskarna är kvar där borta. Var? På restaurangen. Nu är de stulna. Ja, nej, men jag... Ja, men jag ska... Nej, men snälla mamma, jag hämtar dem. Snälla mamma. Vänta. Ta det lugnt bara. Jag ska... Jag fixar det. Men jag är strax tillbaka. Vänta. Oh.